massive. It's massive. It's 10k. This is 10k. This is. Jag kan peja lite då. Okej. Vi börjar med att köpa såna här då, några stycken. Never give up, never what. Kom igen nu. 300 spänn. Mystery bonus. Låt oss se om vi kan kira någonting här. Oj! Multi! Collector, multi! Snälla, någonting nu! Inte bara bajs coins, snälla! Nej, sluta! Vad taskig du är! Snälla! Det är så onödigt. Åh... Oh. Ja, vi tar det. We take it. 1-1. Oh, bonus, nice. Okej, vi får bra mycket bonus här. Vi har fått bonus på varje slott vi har spelat än så länge. Okej, bra med spins. Bra med spins, vi tar det. 15, vi tar det. 13, 15 och typ 17 brukar vara det som är bäst för mig, men vi får se. 3x, boom. Här och här nu bara. Kom igen, tidigt, innan 10 spins kvar. Okej, okay. Här nu, eller här. Okej! Okay. Vi har line guaranteed. Okej, här nu. Här nu. Okej, vi har bra setup. Blåa jävla hundar nu då. Vi har bra setup här alltså. Jävlar. Dog fuck is cooking. Kom igen nu då, blåa hundar. Alltså allting kommer peja här. Kom igen. Mer hus. Inte dö nu med husen bara. Inte dö nu. Ja! Oh! Yes! Det där är bra! Det här måste vara bra även fast inte full line. Yes! Så ja! Mer! Uff! Så ja! Kom igen nu! Fucking blå hundjävel. Uff! Vilken jävla doghouse! Kom igen nu, blå hund! Blue dog fuck. Ja men det är bra. Ja det är full lines, vi tar det. Så ja. Alltså boom. Fan vad viktigt. Yes. Hallå. Oh, we run it back, fuck it. Vi gör väl det då, I guess. A little cash, men alltså. Nice, den där är bra på 10% kniven. Den där är bra på 10% knifen alltså. Är den inte det? Ge oss Rubin. Oh! Va? Kom igen nu då! Snälla kan vi få vinna den här! Det här kan vara så fucking bra cash out! Snälla, det här kan vara så fucking bra cash out om vi vinner! Ge oss mer nu, ge oss mer! Smattra mer grejer för fan! Kom igen, ge mig big! Ja! Big där också! Kom igen nu då! Smattra vår största cash out! Jarro, Huntsman, 280, såja. Kom igen nu. Ge oss mer inheritance. Den här kan vara huge om vi får också. Ho! Kom igen nu, det här kan vara så en jävla fet cash out. Nej, de får big. Nej, vad är det i den här? Den här har big risk. Den här har super big risk. Nej. Nej, vad kostar den här? Vad kostar den? Åh, 260, okej, we're good. Åh. Knighten är typ 1000, men alltså, ja, vi har ju 2000, så det är skalan. Oh. Holy shit. Vad fan är det som sker? Vi har ingen max cashat heller. Yes! Fan vad viktigt, alltså jag har haft en jävla runkdag. Ja, och då!
Jag har sen till big på det. Ja då, vi tar det. Alltså yes! Alltså yes! Titan Hollow, fuck it baby. Vi tar det dock, vi tar det. Ja, vi tar det. Vi tar det, ja! Alltså kolla vilken cash out det blir. Kolla coinsen. Så ja! Alltså boom! Ett! Let's go. Får du upp till 1000 blir giveaway ändå. Ja, jag kan ju inte köra giveaway, men... ja, jag kan ju göra en krypto giveaway, det kan jag ju. Hörrni, har ni inte lagt in med koden, gör gärna det. Det störtar streamen extremt mycket. Vänta nu lite, det här är en 50-dollar-låda. Hur mycket får man i big på den här 50-dollar-lådan? Nej, Vice... ja, du lär ju hämta Vice-handskarna. Va? Hur mycket är Vice-handskarna? Va? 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 Vad menar du? Vad menar du? Vad menar du? Va? Va? Alltså, du lägger ju Carlsen. Alltså, du har ju Carlsen liksom. Det är synd att de... vi får hoppas att det kan bli en bra bonus av alla Carlsen du lägger också. Vad är det för wilds? Okej, två bonusar, man får två till spinners, va? Ja. En till, en till, en till. Nej, okej, okay, fortfarande okej okay då. Nu kan den börja peja. Men ett steg till så är det jävligt bra. Kom igen, snälla. Okej, okay, vi får wilden då, det här är bra, eller? Uff, så ja. Nej, kom igen, wild, ja. Det är toppsymbol också, eller? Det här är bra, det här är bra, det här är bra. Så ja! Boom, vilken call! Bra drutt!